När jag gick upp mot krönet, nedanför är det som en liten glaciärsjö. Och när jag kom upp på kanten, ja, då kom det en riktigt arg labb. Jävlar! Nu är labben på humör igen. Nu ska vi se när den kommer bakifrån. Jesus, den här. Mitt knä! Den har familj där uppe skulle jag gissa. Så att den kommer försvara det modigt. Och det gjorde den ju med bravur. Måste jag säga. Men det var grymt för att ha det smärta i knät. Så jag är övertygad om att Linné, när han gjorde sin Lapplandsresa, fick en och annan labb i håret. Han är en argsint rackare. Satan, gjorde du illa knät också. Hur skulle du göra det? Jag tror vi får göra som... Så. Kan du stödja dig på det? Ja. Så, kanon. Gick det bra? Ja, det gick bra. Kanon.